الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. نشهد أنه أدى الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة
وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد عباد الله، انطلاقا من قول الحق تبارك وتعالى في كتابه الكريم: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قد أفلح المؤمنون أي الفلاح للمؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وهذه مشكلة بين المصلين، بل أكثر المصلين، الخشوع في الصلاة وعدم الخشوع في الصلاة. وما هو الخشوع في الصلاة؟ وكيف يحصل الإنسان على الخشوع في هذا الصلاة؟ ولماذا خشع الأولين الذين كانوا بصحبة المصطفى عليه الصلاة والسلام ولم نخشع نحن؟ لماذا فلحوا هم ولم نفلح نحن؟ لماذا كانت قلوبهم معلقة بالله تبارك وتعالى ونحن قلوبنا معلقة في الدنيا؟ وهذه هي المشكلة، وهذا هو أساس كل شيء. فالخشوع في الصلاة أمر مهم، يجب على كل مؤمن ومؤمنة أن يخشع في صلاته حتى يكون من الفالحين. الله تبارك وتعالى يقول في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. إلا على الخاشعين. الصلاة كبيرة يشعر بها الإنسان أنها كبيرة إن لم يكن خاشعا لله تبارك وتعالى. وكثيرا ما نسمع من إخواننا وأخواتنا أن لا نخشع في صلاتنا. يا شيخ لا أخشع في صلاتي، فماذا أفعل؟ يا فلان لا أستطيع أن أخشع في صلاتي. يا فلان عندما أدخل في صلاتي فتأتي لي الدنيا. وكثير من هذه الأسئلة نسمعها من الناس، لكن ما هو السبب هذه المشاكل؟ الإنسان عندما يدخل في صلاته يأتيه الشيطان ويوسوس له ويسوي له ويتكلم معه ويقول أن فلان عمل كذا وفلان عمل كذا. المشكلة هي في القلب. المشكلة هي في القلب عباد الله، لأن المصطفى عليه الصلاة والسلام حذرنا من هذا القلب ومن الفتن التي تكون في آخر الزمان، وأن القلب أول ما تصيب هذه الفتن تصيب القلب. فقد أخرج الإمام مسلم في صحيحه من حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال في حديث جميل. اسمع لهذا الحديث أخي الفاضل، اسمعي أختي لهذا الحديث. قال عليه الصلاة والسلام: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، وفي رواية عودا عودا، وكلاهما صحيح. تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، وفي رواية عودا عودا، فأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأيما قلب أعرض عنها، وفي رواية أنكرها، نكتت فيه نكتة بيضاء. ثم صنف عليه الصلاة والسلام القلوب وهي على قلبين، فقال عليه الصلاة والسلام: حتى تصير القلوب على قلبين، على أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود والعياذ بالله مبادا كالكوز. قال عليه الصلاة والسلام:
كالكوز مشخيا أي مكتوما، كالكوز مشخيا أي مكتوبا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. سبحان الله، حديث يتكلم به المصطفى عليه الصلاة والسلام عن الفتن التي تعرض للناس. قال عليه الصلاة والسلام: كعرض الحصير عودا عودا، وكلنا يعلم كيف يضع الإنسان الحصير عودا بجانبه عود وبجانبه عود. الفتن تأتي متداولة على الناس، ورواية أخرى عودا عودا متتالية، وكلاهما صحيح. فأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء. وكثير من الناس يقول: أخي هذه معصية صغيرة ويغفرها الله تبارك وتعالى. لكن كيف يغفرها الله تبارك وتعالى إن كان هذا العاصي مصر على فعل هذه الفعلات؟ كيف يغفرها الله تبارك وتعالى إذا هو يعملها وهو ميقن أنها معصية لله تبارك وتعالى؟ والحديث الآخر الذي رواه الإمام البخاري حديث طويل عن الحلال والحرام. فماذا قال المصطفى عليه الصلاة والسلام في آخر الحديث؟ ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. المشكلة أخواني مشكلة قلب. الفتن تعرض علينا ليل نهار، لا يتذكر الإنسان همومه، ولا يتذكر الإنسان مشاغله، ولا يتذكر الإنسان أمواله، ولا يتذكر الإنسان نساءه ولا أطفاله إلا ما حينما يشرع في الصلاة ويدخل في الصلاة ويأتيه الشيطان لكي يوسوس له وكي يشغله عن صلاته حتى لا يأخذ منها شيء، حتى لا يكون له حظ من هذه الصلاة، حتى لا يتم ركوعها ولا خشوعها ولا سجودها. فماذا يحصل هذا الإنسان؟ هذا الإنسان المسكين الذي يظن أنه يصلي لله تبارك وتعالى، وأن يتقبل الله تبارك وتعالى صلاة لا خشوع فيها، لا قلب مستيقن فيها. فما هو الخشوع؟ الخشوع هو سكون القلب واطمئنانية القلب. والقلب هذا الذي يمرض أحيانا، كما قال ابن القيم مقالة جميلة سبحان الله، ويا لها من مقالة لو عيناها. اسمع ماذا قال ابن القيم رحمه الله: والقلب يمرض كما يمرض البدن، وشفاؤه في التوبة والحمية. نعم، القلب يمرض، فيجب أن نشافي هذا القلب. كيف نشافي هذا القلب؟ بالتوبة والحمية، نحميه. والقلب يصدأ كما تصدأ المرآة وجلاؤه بالذكر، فيجب علينا أن نرتبط بالله تبارك وتعالى، نذكر الله ليل نهار، نتواصل على هذا الذكر. والقلب يصدأ كما تصدأ المرآة وجلاؤه بالذكر، ويعرى كما يعرض البدن. وكساؤه ماذا هو كساء؟ التقوى. وهذا ما قاله الحق تبارك وتعالى في كتابه: ولباس التقوى ذلك خير. ويجوع ويظمأ كما يجوع البدن، وشرابه المعرفة والمحبة. فيجب على هذا القلب أن يتعرف على الله تبارك وتعالى. فإن سأل سائل كيف أخشع في صلاتي، أقول عليك أخي المسلم أن تطلق هذه الدنيا، تطلق هذه الدنيا، لا يكون في قلبك شيء. وهذا معنى الله أكبر. عندما أشرع في الصلاة وأدخل في الصلاة وأقول الله أكبر، أي الله أكبر من كل شيء في هذه الحياة الدنيا. الله أكبر من كل شيء. أتوجه إلى الله تبارك وتعالى بقلب خاشع، أتعرف على الله تبارك وتعالى بأسمائه وصفاته، أعلم أن الله تبارك وتعالى أكبر من كل شيء. هذا الذي ينقصنا أخواني، معرفة الله تبارك وتعالى، ألا وهي أهم نقطة حتى نخشع في صلاتنا. فنحن نقبل على الصلاة ولا نعرف ولا نعلم من هو الله ومن نناجي ومن نتكلم. لا يخطر في ذهننا أبدا قط أننا نناجي الله تبارك وتعالى، أن الحق تبارك وتعالى قد قسم الصلاة بينه وبين عبده نصفين. فإذا قال العبد الحمد لله، الله تبارك وتعالى يقول كما جاء في الحديث، ماذا يقول الله؟ حمدني عبدي. يا الله، عندما تدخل في هذه الصلاة وتكون على يقين وعلم تام أنك تتكلم مع الله تبارك وتعالى،
أنك في مقابلة مع الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، تعلم من هو الله، ثم تهيئ نفسك للصلاة. نعم، تهيئ نفسك للصلاة. فكيف نخشع في صلاتنا إلا نتهيئ لها بوضوئها؟ نحسن الوضوء لهذه الصلاة، نسبغ الوضوء، وإسباغ الوضوء على المكاره. يجب علينا لا نقول أن الدنيا باردة وأن الجو لا يلائمني أو إلا ما شابه ذلك. أسبغ الوضوء وأقبل على الله بقلب صاح واع، أعلم أني أناجي الله تبارك وتعالى، أتكلم مع الله تبارك وتعالى، لا أفكر في أمور دنياي بل أفكر في أمور ديني. أتذكر الموت قبل أن أدخل في الصلاة، أصلي وكأنها آخر صلاة أصليها، وهذا كان فعل الصحابة. علي بن أبي طالب كرم الله وجهه كان إذا كان يريد أن يصلي يرجف ويقول إني سأعرض، أنا تحملت هذه الأمانة وسأعرض على الله تبارك وتعالى، وإن الله تبارك وتعالى حمل هذه الأمانة للسماوات والأرض والجبال فأبينا، فحملناها نحن الناس والصحابة. ولا أريد أن أذكر لكم ماذا حصل من الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وكيف كان حالهم مع الصلاة. لماذا كانوا يخشعون في الصلاة ولا نخشع نحن؟ فالمشكلة ليست في الصلاة نفسها، المشكلة فينا نحن. المشكلة فينا نحن. لا ندخل على الصلاة صلاة مودع، لا نصلي ونعلم من نناجي، بل عندما ندخل في الصلاة يأتينا الشيطان ويذكر لنا ما يذكر ويتكلم معنا، وأحدنا يحضر الجوال ويجاوب على SMS، وآخر يفتح فاتورة، وإلى ما شابه ذلك من الأمور الدنيا. ادخل في صلاتك أخي وتعلق بالله تبارك وتعالى، تخشع في صلاتك، تكن إن شاء الله من الفائزين ومن الفالحين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. Ni får komma fram mina bröder med Allah subhanahu wa ta'ala belönar. Era bröder kan inte komma in vid dörren. Kom fram och Allah belönar. Kom så gott som ni kan så att era bröder kan få plats, inshallah. Det är gott om plats. All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare, han har ingen vid sin sida. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är hans tjänare och hans sista sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda personen som vilseleder från den är den person som Allah subhanahu wa ta'ala har valt att vilseleda. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Vi bör frukta Allah subhanahu wa ta'ala och inte dö i ett annat tillstånd än islam. Inte dö i ett annat tillstånd än islam, underkastelsen till Allah subhanahu wa ta'ala. Och det var Allah subhanahu wa ta'ala vill av oss. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Och dö inte i ett annat tillstånd än underkastelsen till Allah subhanahu wa ta'ala. För att kunna lyckas. Och det är vad ämnet handlar om idag. För att vi ska kunna lyckas. Fast i vår bön, i vår salat, i vår relation med Allah subhanahu wa ta'ala. Vilket är ett stort problem som många människor får uppleva. Många människor, många bedjande, många som ber sina 5 dagliga böner säger och klagar och erkänner att så fort jag tillträder i bönen, så fort jag börjar be, så fort jag ställer mig och börjar be så kan inte jag koncentrera mig. Jag erhåller inte koncentration i bönen. Jag börjar tänka på olika saker med det här livet. Vad kan felet vara på? Svaret är väldigt enkelt. Om man ska besvara frågan med några ord. Felet ligger i hjärtat. Vårt hjärta har vi inte uppfostrat väl
Vårt hjärta har vi inte behandlat väl. Vårt hjärta har vi inte låtit den förstå. Vad är det för sak som vi egentligen gör eller utför den gången vi ställer oss och ber till Allah subhanahu wa ta'ala. För att Allah subhanahu wa ta'ala säger, de kommer att lyckas, de troende som är koncentrerade i sina böner. De som ber med koncentration. Och likaså så säger Allah subhanahu wa ta'ala, och sök hjälp, kapitel 2, och sök hjälp med bönen. Eller ha tålamod och med genom bönen. Och det är någonting stort utom de som har koncentration. Så har man inte koncentration i bönen, vad är det man får uppleva? Att det är någonting tungt och stort som man utför. Därför kan man inte gå vidare. Därför lyckas man inte. Därför utför man inte sina saker så som man bör göra. Och det är ett problem. Varför skulle profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam och följeslagarna med honom och de generationer som har kommit efter dem och de som har kommit efter dem igen, varför skulle de lyckas? Varför skulle vi misslyckas? Varför kunde de koncentrera sig i bönen och be och utföra bönen, den bönen som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har lärt dem, men inte vi? Då är det ett problem. Och problemet ligger i vårt liv, i vårt dunya, i den här världen som vi lever i, som är fylld med problem, fylld med bekymmer, fullt med elände som man inte kan komma ur. Bekymmer efter ett annat bekymmer som gör att man inte tänker på bönen. Och det största problemet är att man inte lärt sig Allahs egenskaper och attributer, Allahs namn. Vi ställer oss i bönen och försöker be och utföra bönen för Allah subhanahu wa ta'ala. Men vi vet inte vem är det som vi samtalar med. Vi vet om att Allah subhanahu wa ta'ala hör oss. Men den gången jag är på gatan och går i stan eller på min jobb, på min arbetsplats eller bland min fru och mina barn, så glömmer jag att Allah subhanahu wa ta'ala är al-Sami' och han hör mig. Al-Basir, han ser mig. Därför Allah subhanahu wa ta'ala säger tydligt och klart i Koranen: inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sannoliken så avhåller bönen en från att utföra skamfulla handlingar. Men de som ber och utför dåliga handlingar samtidigt är ett tecken och bevis att deras bön är inte rätt utförd. Absolut ingen annan förklaring. Den gången jag ber till Allah subhanahu wa ta'ala, kommer till moskén och ber mina böner, och så samtidigt så begår jag synder utanför moskén och gör dåliga saker och utför handlingar som inte stämmer överens med Allah subhanahu wa ta'ala, hans sändebud sallallahu alaihi wasallam och hans sunna sallallahu alaihi wasallam. Vad är beviset? Den bönen som jag ber har inte låtit mig vara borta från synderna. Det betyder att jag inte utför rätt bön. Förlåt mina syskon, men det är sanningen. Jag ber och hjärtat är någon helt annanstans. Jag ber och tänker på vad mamma har lagat för mat. Jag ber och tänker vad frun har för kläder på sig. Jag ber och tänker vad jag kommer köpa för bil imorgon. Jag ber och tänker vad jag ska köpa för hus nästa år. Det är det som är problemet, det är dunya. Och det är prövningar. Och det är vad profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt. Enligt hadisen från Imam Muslim, där Huzaifa ibn Yaman, må Allah subhanahu wa ta'ala vara nöjd med honom, han förklarar detta, ett underbar hadis. Han säger: prövningar kommer att visa sig så som ris, de lägger sig. Om ni har sett en rismatta, ni som går till Ikea och kollar på rismattan, vad är det? En efter en annan, de ligger vid sidan om varandra. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam tar en liknelse. Han säger: prövningar kommer att visa sig och upprepa sig så som mattan byggd av ris, de är vid sidan om varandra. Så vartenda hjärta som tar emot den här prövningen och frestelsen och accepterar det, kommer det att etsas, graveras, målas, tolka det som du vill, en svart punkt på hjärtat. Och den hjärta som nekar den och inte accepterar den, vad är det som händer? Motsatsen, en vit punkt på hjärtat. Till slut så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, och hjärtan kommer att vara under två tillstånd. Antingen är det svart som inte vet någonting annat än dåligheter, eller så är det ett vitt hjärta. Så vad är det för hjärta vi har egentligen?
Det är en fråga. Och i en annan hadith som är från Abu Huraira, där profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt enligt Imam al-Bukhari. Vad säger han i en lång hadith? Det som är halal är tydligt och klart och det som är haram är tydligt och klart. Mot slutet säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: sannoliken så finns det ett köttklump i kroppen. Om den är rättfärdig så är resten av kroppen rättfärdig. Och om den inte är rättfärdig så är resten av kroppen icke rättfärdig. Sannoliken är det hjärtat. Och Ibn Qayyim, han säger några ord som är underbara, några ord som är fina. Jag ska inte ta det exakt likadant så som han har sagt det, men han säger: hjärtan, den blir sjuk, så du måste bota den. Och hur kan du bota den? Med att koppla den till Allah subhanahu wa ta'ala. Den kan bli naken, du måste klä den. Och vad ska du klä hjärtat med? Klart du kan inte köpa kläder till hjärtat. Med taqwa, gudsfruktan. Den kan bli lite smutsig. Hur kan du rengöra den? Med zikr till Allah subhanahu wa ta'ala. Orden är underbara och fina om man verkligen sätter dem i praktiken och försöker förstå dem. Men vårt problem, mina syskon, att vi läser och vi hör väldigt mycket. Men vad är det vi sätter i praktiken? Nästan ingenting alls. Varför? Hjärtat är kopplat till dunjan. Jag vill äga så mycket som möjligt. Jag vill ha så mycket som möjligt. Jag vill ha en position. Jag vill ha det ena. Jag vill ha det andra. Jag glömmer det riktiga livet hos Allah subhanahu wa ta'ala. Jag glömmer att jag kommer möta Allah subhanahu wa ta'ala med mina synder som jag bär. Jag har glömt att den gången jag ställer mig i bönen, om jag ber med koncentration, vad är resultatet? Allah subhanahu wa ta'ala tar bort mina synder. Allah renar mig från mina synder. Eller Sahih Muslim. Liknelsen om de 5 dagliga böner, så som en som har en flod utanför ens hem, som man tvättar sig 5 gånger om dagen. Är det någonting kvar av hans smuts? Om han gör det 5 gånger om dagen, följeslagarna sa nej. Så sa han: sådant är liknelsen med de 5 dagliga böner. De renar en från synderna så som vattnet renar en från smutsen. Detta är sändebudet sallallahu alaihi wasallam. Hur kan vi uppnå koncentration i bönen? För att kunna vara ett av dem som lyckas hos Allah subhanahu wa ta'ala. De som tillträder paradiset. Om vi läser 9 verser av Surat Al-Mu'minun, kapitel 25. Eller 23. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? Att det är de som kommer att ärva ett paradis. Det är de som ärver paradiset hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vill du inte vara en av dem, då måste du be med koncentration. Hur kan du göra? Den första punkten är att du måste lära känna Allah subhanahu wa ta'ala. Du måste lära dig känna Allah subhanahu wa ta'ala. Komma ihåg utanför bönen att Allah subhanahu wa ta'ala al-Basir, han ser dig oavsett vad du gör och oavsett vad du gömmer dig. Du kommer ihåg att Allah subhanahu wa ta'ala al-Sami', han hör dig oavsett vad du är. Du måste komma ihåg att Allah subhanahu wa ta'ala, det är han som ger förlåtelse. Så du vänder dig till honom. Och så nummer 2, att du förbereder dig till bönen. Att du tvagar dig väl. Du förbereder dig och tänker att du kommer möta Allah subhanahu wa ta'ala. Att du tillträder bönen med tankarna att du möter Allah subhanahu wa ta'ala. Att du är medveten om, jag bara går igenom punkterna för tiden är knappt. Att du är medveten om att Allah subhanahu wa ta'ala besvarar dig den gången du säger Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ja, han besvarar oss. Enligt Sahih Muslim, enligt profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han besvarar oss. Han säger: min tjänare har lovprisat mig. Hamidani abdi. Han besvarar dig. När du säger Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, han besvarar dig en efter en annan. Han besvarar dig, men vi tänker inte på detta. Vi tänker inte att vi möter Allah subhanahu wa ta'ala. Tillståndet av as-salaf och hur de bad. Wallahi, det är någonting som inte hjärnan kan koncentrera sig på. Det är omöjligt. Den ena av dem, moskén, håller på att riva sönder. Och han är inne i bönen. Wallahi, han vänder inte sig till höger eller till vänster. Varför? För att han är inne i bönen. Han tänker inte på något annat än bönen. Men vi tillträder bönen och tänker på dunja. Och tänker på bekymmer. Och tänker på annat. När är det jag kommer ihåg att en bror till mig har skuld till mig? Precis när jag kom in i bönen. Om jag tappar bort mina nycklar, när kommer jag ihåg dem? I bönen. Om jag har
Om jag ska utföra någonting, när kommer jag ihåg det? I bönen. Jag ger möjlighet till djävulen att komma och viska till mig. Han har sett olika sätt, eller olika metoder att komma in till oss igenom. Därför måste vi skydda oss. Och det var Ibn Qayyim menar. Vi måste skydda oss riktigt ordentligt. Så att den gången djävulen kommer från din ena sidan, han hittar ingen ingång. Från andra sidan, det är stängt. Bakifrån, det är stängt. Han försöker göra sitt bästa. Men du måste skydda dig. Du måste tillträda den bönen. Du måste be till Allah subhanahu wa ta'ala med den koncentrationen så att du verkligen vinner. Du måste be och utföra bönen precis som det var den sista du gör. Ett annat problem som händer. Många av våra syskon som kommer till moskén, och det händer veckovis. Vartenda fredag händer det. Här är stora moskén. Oavsett var man befinner sig så är det en grupp av ungdomar som sitter och snackar i bakgrunden. Imamen han sitter där och han talar där. Men de sitter och snackar och säger och snackar och fortsätter att snacka om dunya. Vad är det med oss? Kan inte vi koncentrera oss en halvtimme i veckan? En halvtimme i veckan. Sitta och lyssna. Till och med profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger ett uttalande. Om du säger till din bror vid sidan om dig, lyssna, så har du talat. Och om du har talat så missar du belöningen för fredagen. Han vill sallallahu alaihi wasallam av oss att vi ska lyssna på predikan. Säg inte att du inte förstår vad han säger. Det spelar ingen roll. Varför vill profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam av oss att vi ska lyssna? För att Allah subhanahu wa ta'ala skulle sänka barmhärtigheten. Kanske Allah subhanahu wa ta'ala skulle ge oss förlåtelse. Så att mina syskon, problemet är vi har hört mycket om vår religion, men vi sätter väldigt lite i praktiken. Och sen när problem inträffar, vad händer? Då vänder man sig till olika islamkunniga och börjar vilja ha hjälp. Så det gäller mina syskon att ta tag i problemen redan i början. Lär dig, vem är det du samtalar med? Det är Allah subhanahu wa ta'ala. Lär dig hans egenskaper, hans attribut. Kom ihåg att du möter honom. Har du svårt att koncentrera dig i bönen, så tänk att det är den sista bön du gör. Tänk att du kommer att dö. Föreställ dig att du ligger där framme som en död person. Föreställ dig att du inte kan göra någonting gott efter denna bönen. Följeslagarna, subhanallah. Följeslagarna, om en av dem skulle säga till dem, imorgon är det domedagen, så sa han, jag kan inte göra bättre än vad jag gör. Hur är vårt tillstånd egentligen idag? Ärligt mina syskon, wallahi jag älskar er för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Hur är vårt tillstånd om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kommer hem till oss idag? Ärligt. Kommer jag vara glad över all musik som ligger i min dator? Kommer jag vara glad över alla filmer som ligger i datorn eller på hyllan? Kommer jag vara glad hur mina döttrar beter sig? Kommer jag vara glad över mina barn som beter sig? Kommer jag vara glad över mina kläder själv? Och mina beteenden? Olika saker här i livet. Vi är fyllda med problem. Wallahi jag snackar med mig själv. Wallahi jag snackar med mig själv till att börja med. Och sen så är tillståndet med alla. Vi tänker. Vi föreställer oss. Vi gör att vi älskar profeten. Det säger vi dag och natt. Vad är det vi gör? Vi springer ut och bränner flaggor 2-3 dagar. Och sen efteråt, vi glömmer bort det helt och hållet. Tvärtom, du ska ta det som en möjlighet att gå tillbaka till din religion och bevisa människorna att du älskar ditt sändebud. Att sätta detta i praktiken. Att lära oss om Allah. Om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som offrade hans liv. Wallahi han offrade hans liv. Hans bekymmer var islam. Han tillkallade i Mekka under 13 år. Och vad gjorde han samtidigt? Hans bekymmer var islam. Han skickade en grupp till Habasha, till Al-Najashi. Varför? Om han och följeslagarna skulle dö och försvinna, så finns det en annan grupp som tar hand om islam. Sen emigrerade han till Medina, sen kom de och följde efter honom. Och det var under tiden när han öppnade Khaybar, slaget av Khaybar. Och vi känner till att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han blev jättelycklig när han såg människorna från Al-Habasha som kom till honom. Mer lycklig än hela krigsbytet han hade fått. Hans bekymmer och följeslagarnas bekymmer var islam. Vem av följeslagarna dog i Mekka?
Vem av följeslagarna dog i Medina? De dog runt om i världen. Deras bekymmer var islam. Men vårt bekymmer är inte islam. Vårt bekymmer är detta liv, denna dunja som vi springer efter. Men wallahi, jag säger wallahi, vi kommer absolut inte att erhålla annat än vad Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt oss. Så det gäller att vända sig till Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, orden kommer av sig själva. För att jag älskar er för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Och jag älskar denna religionen. Och jag älskar Allah och jag älskar hans sändebud. Vi vill följa dem. Och göra så som de vill. Så gott som vi kan. För att räddas. Och kom ihåg. Att om inte vi följer Allah subhanahu wa ta'ala, han byter ut oss. Därför ber vi Allah subhanahu wa ta'ala att han använder oss och inte byter ut oss. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp oss för att vara bättre och godare muslimer. Allahumma ahdina fi man hadayt. Allahumma ahdina fi man hadayt. Allahumma ahdina fi man hadayt. Wa afina fi man afayt. Wa tawallana fi man tawallayt. واصرف اللهم عنا شر ما قضيت إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اجعلنا هداة مهديين اللهم اجعلنا هداة مهديين اللهم اجعلنا هداة مهديين اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الخشوع في الصلاة اللهم إنا نسألك الخشوع في الصلاة اللهم ارزقنا الخشوع في الصلاة اللهم ارحم آبائنا اللهم ارحم أمهاتنا اللهم ارحم كل من له حق علينا يا رحمن يا رحيم اللهم كل من علمنا حرفا لهذا الدين فارحمه يا رحمن يا رحيم اللهم كن عونا لنا اللهم كن عونا للمسلمين في كل مكان اللهم كن عونا للمسلمين في كل مكان اللهم كن عونا للمسلمين في كل مكان اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تهدي شبابنا إلى الإسلام اللهم اهد شبابنا إلى الإسلام اللهم اهد شبابنا إلى الإسلام اللهم اهد بناتنا إلى الإسلام اللهم اهد بناتنا إلى الإسلام اللهم اهد نسائنا إلى الإسلام اللهم اهدهم يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا من يقول للشيء كن فيكون أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همنا وحزننا وصلوا على نبيكم فإن الله قد أمركم بذلك حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقم الصلاة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة